Jag vet inte varför man valde mig. Jag var en hemlös man som drack för mycket. Varje natt, vid exakt samma tid, så kom Gerton. Han var en fruktad lykttändare på Pressgatan under mitten av 1700-talet. Och min uppgift var att hålla människor borta när Gerton kom. Den lilla flickan hjälpte mig. Jag vet inte varför, men hon var där varje natt. Bort från gatan! What? Du måste bort från gatan! Sorry, I don't understand what you're saying. Run! Allt jag ville var att träffa min dotter igen. Jag var tvungen att gå tillbaka till Pressgatan. Thank you.
döda kan inte vidröra det levande. Men... Hans krok. Han dog med den i sin hand. Och tog med sig den till den andra sidan. Den tillhör honom. Men om han tappar den kan han inte ta upp den igen. Då tillhör den här världen. Var det han som gjorde det där? Han dödade mig. Du måste stoppa honom. Annars kommer vi vara fast här för alltid. To leave the street. Go away from the street. I didn't kill him. Who did it? Somebody very hateful. This was his grave. What's left of it? He walks pre-street every night, trying to find his grave. Nothing can stop him. Vad har hänt? Hon vill bli dödad av honom. Hon tänker gå över till andra sidan och möta Jonathan. Don't do it. Please. But if you don't meet him, if you become a ghost like us. I won't. Back today. No, please. Illa.
Olof är borta. Du finns inte på Pressgatan längre. I'm here now.